Ja, jag tar lite video. Här ska det då legat en björkallé. En rad med björkar upp till huset. Hej! Hej. Den här är borta. Här borta skulle huset ha legat. Teaborg. Här har vi pratat med två grannar som båda heter Leif och de säger att det här är originalbrunnen för huset. Och där låg uthuset där. Och här skulle huset har legat. Hej! Hej på dig du. Så, då säger vi så.